Då ska vi till svensk friidrott och Sveriges kanske enda stora medaljhopp där. OS ska strax börja för Patrik Sjöberg. Klockan är 12. Egentligen alldeles för tidigt för att hoppa höjd, tycker Patrik. Han mäter ansatsen. 58 fot ska den vara. Andra tar hjälp av måttband, men Patrik litar mer på sina egna fötter. I handen har han tejp som ska markera början på ansatsen. Men 58 fot visar sig vara ute på gräset. Och där är det svårt att få tejpen att fästa. Det här kvalet handlar mest om att sortera bort några få hoppare. Inte många av de etablerade är särskilt oroliga. Men det är den här, argentinaren Fernando Paturiza. Nu ligger han illa till. Sista försöket på 2:15. Paturiza är borta. Så går vi till Patriks första hopp på 2:19. Det är knappt han klarar. Är det något som är fel? Jag menar, jag visste att 2:25 skulle förmodligen räcka. Och jag menar, jag vet att även om man har rivit det första och det andra på 2:19 så skulle jag ta den då. För det är så pass låga höjder som jag absolut har några problem med. Och det är väl det som då man... Problemet är att man tar inte i så mycket man borde göra egentligen. Här sitter Carlo Trenart från Västtyskland, en av Patriks vänner. Höjdhopparna i världsklass är få och de känner varandra väl. Och stämningen idag mellan guldaspiranterna var avspänd. Här är Patrik i samspråk med två av sina svåraste konkurrenter. Ryssarna Avdjenko, det är han i mössan, och Povarnitsyn. Det är en skillnad mellan kval och final. Va? Kval, det är väldigt sömnigt. Va? Det, alla vet att de som ska klara det kommer klara det. Det är kanske en eller två då som gör bort sig. Så därför är det väldigt avspänt. Det är ingen som är... I och med att det inte är en tävling egentligen. Då. Så det är där pratar vi om allting. Men i finalen, va, där blir det en helt annan grej. Då är det ingen som pratar med någon nästan. Iakttar du de andra på något vis och ser vilken form de är? Eller är det omöjligt att se på de här låga höjderna? Ja. Som sagt, i kval då, va, där är allting så avspänt. Så det är svårt att avgöra. Det är imorgon när det kommer nerver med. Va, när... Då kan helt plötsligt 2:25 vara väldigt högt för en kille som då hoppade väldigt lätt dagen innan. Så därför är det omöjligt att säga det nu vem som är i bäst form. Patriks sista hopp idag på 2:25. Massor av luft till godo. Svårare var det för kanadensan Marshall på samma höjd. Sista försöket på 2:25. Johnson. Han måste ta sitt hopp. Och det är samma ögonblick som landsmannen Ben Johnson får sin guldmedalj för segern på 100 meter. Hur ska han kunna koncentrera sig? Nej, det går ju inte alls. Marshall är borta. Liksom mer överraskande kinesen Jian Hua och rumänen Matej. Är det värt någonting där inför morgondagen? Det enda som är värt är att finalen går på samma tid imorgon. Va? Så man har gått upp så tidigt och förberett sig som man ska göra inför finalen. Va? Så förmodligen är det lättare imorgon att komma upp och komma i ordning riktigt. Det finns inget som stör, inget som bekymrar, dagen före dagen. Det känns väldigt bra. Det känns väldigt bra den sista veckan här och hela träningen har gått ut på just den här tävlingen och jag tror jag kan inte bli bättre i fysisk form. Det är imorgon, jag menar, det är den som hoppar bäst han vinner naturligtvis. Och jag vet att jag har en väldigt stor kapacitet och det är det jag får gå efter då.